Welcome to Sweden! Hej, välkomna till Swedish Vloggers. Idag har vi en extra medlem. Och så är vi vid ett naturreservat. Det kommer bli... lite korvgrillning. Lite så. Vi ser här inne ska det finnas lite ved och lite körv och lite så. Ja, men det ska bli trevligt. Får ni se lite när vi tänder eld och sånt alldeles strax. Och utsikten kan ni kolla på. Jajamän. Jag häller på bensinen. Nej, ja. Säger det. Nej. Och jag häller på diesel och spillolja. Okej. Tydligen är det vedförråd här. Det var ju fiffigt. Om man vill elda. Nu ska vi se när Sanne staplar ved. Ja. Jag har en liten bomb hemma. Jag håller på att ramla. Nu får du lägga nu. Så det finns något att tända på. Nu ska vi säga så. Jag tänkte att de ska... som det är blött där under. Så har vi gjort en... Ja, men det är alltid bra att ha ved i botten. Och de här kan ta eld i. Vi börjar sådär. Ja. Tänker du? Är det Ulu? Jag är med. Fire. Fire, fire, fire. Fire. Let there be fire. Ja, det verkar som veden är hyfsad i alla fall. Ja. Ja. Kom vi tillbaka när det är riktig eld. Det var jättekul. Hej, hej. Ja, titta. Ja. Jag får berätta. Vad är det vi har framlagt? Jo, men här har vi lite muggar och bestick. Här har vi tallriken. Här har vi 2 liter vatten. Här har vi det som pappa kallar för gurkmajonnäs, fast det är gurksallad. Ketchup, senap, rostad lök, lite chorizo, cayenne och paprika. Inte sponsrad, så? Ja, det är något sponsrad. Här har vi också och grillkorv och korvbröd. Ja, så har jag fixat. Ja. Very nice. Ja. Ja. Du är utbildad och allt. Ja. Ja. Ja, se, det är en pär. Vi la den ner. Så. Ja. Nu höll jag på att stoppa kameran för när. När vi. Åh, gud, vad fin den är. Oj, nu. Ja, nu tänker du på något fult. när röken träffar den, då tänker man på något fult. Åh, herregud. Jag är en sån där, när jag var liten, när vi alltid rökte jag. Så jag fick alltid flytta och flytta och flytta och flytta. Ja, what the? Hade du fula freaking tankar hela barndomen? What the F? Ja. Jag tänkte, åh vilken idiot det där är. Åh vilken idiot det där är. Och så bara, måste jag flytta på mig igen. Ska vi inte fara med lögner? Nej, det ska vi faktiskt. Titta på den fina utsikten. Den utsikten. Man ser bergen där borta. Ja, nu ska vi se om jag kan zooma in här. Där på den vägen där åkte vi förut. Ja. Och där känner bergen också. Jag tyckte det var fint. Very nice. Nu kan du se det här. Om vi hugger ner några ser vi ännu bättre. Man kan gå närmare. Och ramla ner. Det lär ju jag göra i så fall. Nu har vi åkt och hämtat motorsågen och sätter igång då. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Ja, nu har de ju ännu mer ved här sen. Ja. Om de orkar släppa upp det. Mm. Den som är lite sned den där, den borde de kunna göra ved. Den gör ju inte så mycket nytta nu, som skog. Nej. Nej, det är det att det får inte vara för torrt heller. Och det ger ingen värme. Och då för torrt?
veden. Om veden är för torr och för gammal så spelar det ingen roll. Det brinner ju fort, men det ger ingen värme. Mm. Det är bra ved att starta med, men inte för att elda med. Ja, man brukar säga årsgammal ved är det bästa. Då har fukten lagom gått ur så att det liksom brinner lite längre. Är det så du gör med din ved? Ja. Inte nu mer. Luftvärmen förstörde min vedhållning. Så nu är min ved 2 år gammal. Så det är inte riktigt lika bra, men det duger. Ja, nu ska vi se här. Eld blir det. Eller hur? Hitta vad tid vi har. Så syns inte eld. Nej, det var vinklat ner. Det går inte åt det här hållet. Det är en kalankastativ som inte sträcker sig upp till himlen. Ja, det är så. Eller så har man sånt som du vinklar upp till lite. Ja, fast då kommer inte älven. Då får man backa lite. Eller så får man sätta sig där helt enkelt. Ja, eller så får du liksom ställa den utanför ringen. Titta, nu har det rannat igen. Som brannat upp. Nej, det är ju ändå. This is very hard. Kaninbajs. Ja. Om hon har spelat in. Nu får de med kaninbajs på video. Jag vet inte hur mycket jag har kvar. Ja. Folk i skogen. Det brinner. Det är lite action då. Men du måste ha igång din nu. Eller ser du vad du filmar? Jag ser här på det. Här är så där som man tänker sig. Vidvinkeln. Ja. Vad mörkt det var. Ja, men det är inte så ljust här. Ja, det kommer ganska mycket. Det var så lite. Visa lite action nu då, när du har actionkamera. Jag klockar ju. Ja, du får trycka där uppe på den. Jag kan hoppa. Ska jag hoppa lite? Mm. Frågan är hur mycket mer ved man måste ha i. Ja, vi verkligen använder på 80-talet. Vad sa du, pappa? Frågan är hur mycket mer ved man måste ha i. Jag räknade ut någonting med 10 vedpinnar räcker i 2 timmar. Vad är nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ska vi göra en liten fuling?
krulla på. Vi lägger dem. Mm. Hur stänger man av då? Trycker in en stund på. Okej. Okay. Jo, håll inne den en stund. Sen. Håll inne den en stund. Men då blinkar den bara igång igen. Yes, då borde jag släppa så att börja den igen. Skit. Sanna, hon kan ju där, men hon har gått ut i. Ja. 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 Med dig. Den varma chokladen går inte bort i spillo. Så, vatten finns. Gud, jag blir nästan fuktig, det är inte bra. Så, jag har stängt av. Jag får inte bli varm fuktig. Jag har sett reklamer, en på Netflix va? Ja, men de börjar på en film. Nu har Netflix en serie. Det är inte riktigt lika, fast det är samma tanke. Ja. Det är ju på samma grej. Jaha, det är ju så. Om man vill, då klarar jag det här. Det finns ju nationella skrivarna. Vad fint då, Jonathan. Ja. Korven? Körv. Jag har den som inte var cayennepeppar i. Biltema körv. Nej, det här är inte Biltema körv. Nej, vi har fisa kalsonger. Vad sa du? Men typ pappa till den här korven. Jo, den. Ja, jag såg den. Oh my god. Har du sett den? Ja. Filmer du den? Jag kan få hela skrivbord. Jag hade helt slut på hela skruppen och så åkte till Kudos. Och så köper jag två femta och ett trepack. Och trepacket var lyckligaste och jag tänkte att ja, det är kul. Ena fempacket innehöll, det såg jag inte då, men det var djuransikten. Med öron. Jag bara, jag har två utav skrupperna i det ena facket. Jag bara, det kan jag ju komma i kameran, vad är det? Ja, men du ställer ju på mig. Linslus. Jag stod ju vid kameran och du bara backar på mig. Nu ser vi att elden börjar falna. Och Sanne fixar efterrätt. Choklad med marshmallow. Yeah. Ja. Och det funkade bra att grilla korv. Det var gott. Mm, det var jättegott där. Ser vi att det är urätet. Det är helt buffé. Ja. Bra, vi bara tog ju handen. Ja, vi tog inte fallbiten. Bara lite småglöd kvar. Det händer inte så mycket mer här. Slipper du diska dem. Det här var supergott. Mm. Det var allt för den här vloggen. Mm. Nu har vi avslutat det goda korvätandet. Och choklad med försmäll och alltihop. Det har varit lite kallt om näsan. Men nu är det hemfärd. Då får vi ses i nästa vlogg. Ja. Peace. Hej då.